Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjderst kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Ja, Mattias Kristensson, projektledare här, Compass Fair, bomässa på gång. Mm, absolut, egentligen är vi tillbaka i soliga Karlstad igen. Det var ganska exakt ett år sedan sist och det har varit stort intresse i år, så det ska bli riktigt kul att dra igång en bomässa här i Karlstad. Ja, det var ju några år då var borta och så kom det tillbaka. Och hur har det när det gäller utställare och så? Men i år är det faktiskt klart bästa året vi har haft. Vi har ju kört här nu i 5 år här i Racket Center. Och i år har vi 90 utställare, så trycket har varit väldigt bra i år. Vi har fått minska gångarna och liksom utnyttja varje kvadratmeter av hallarna för att få plats med alla. Mm, och då börjar man så här tidigt i veckan och börjar och snickra och bygga. Ja, men precis. Det är ju en väg fram på att förvandla hallen från en badminton- och tennishall till en mässlokal. Så det är lite att rodda. Mm. Är det något speciellt under mässan som du tycker sticker ut? Men vi har ju mycket inspiration och experter genom utställarna. Då. Men sen har vi också Knut Knutsson och Tarek Taylor som kommer och hälsar på lördagen. Tarek är känd från Kockarnas kamp. Han håller väldigt bra föredrag om matlagning. Och sen kommer Knut Knutsson från Antikrundan och kör en föreläsning om antikviteter, och sen så värderar han besökarnas prylar. Då. Så kan man ta med sig någon grej hemifrån då och få den värderad på plats. Det här man ska bara fredag, lördag eller söndag? Exakt, alla dagar. Lycka till. Tack så mycket. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjderst kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus.